Discord är en väldigt bra tjänst för att dela information och hitta information, och man vill ställa frågor och få lite svar och massa sådana saker. Och inom CryptoSpace så är det väldigt många projekt som använder sig av Discord för sina communityn för att dela informationen och ha diskussioner och allt vad man nu kan tänka sig. Och så har även jag gjort en Discord-server för Helium där jag har samlat på mig lite bra information om både det ena och andra tillverkare, och man kan köpa tillbehör och vad man kan behöva och det ena med det tredje. Så jag tänkte vi ska ta en liten snabb titt på den för de som kan vara intresserade. Så låt mig gå in på min Discord-server så fortsätter vi där. Först av allt vill jag ju säga att jag är absolut ingen expert på det här med Helium, och jag är absolut ingen expert på Discord, men under mitt knappa ett år som jag har hållit på med Helium så har jag ju samlat på mig lite kunskap och erfarenheter. Och många gånger i början så tyckte jag det var väldigt svårt att hitta till exempel vilken antenn ska man använda, och om man väl vet vilken man ska ha, vart kan man köpa den, och det ena med det tredje och så här. Och jag började samla på mig lite information om sånt här för att jag tänkte det kan ju vara lite enklare, för jag får en hel del frågor skickat till mig, och det mesta svaren på det kan man faktiskt hitta inne i på min Discord-server, och om inte annat så kan man ställa lite frågor. Och så finns ju inga garantier att jag eller någon annan kanske har svaren, men om man inte frågar så får man absolut inga svar i alla fall. Så med det sagt så kan vi gå igenom lite vad jag har här. Vi har en kanal här där man kan ställa lite frågor om man undrar om någonting, och så gör jag mitt bästa för att svara. Jag hoppas att även att andra medlemmar hjälper till att svara om de känner att de är manade och har svar på frågan. Sen finns det en kanal här där jag delar officiell information från Heliums Discord-server eller deras bloggar, webbsida eller något annat. Det är sällan jag gör det, men om det är några större grejer på gång så delar jag det här då. Intern information, det kan vara att jag delar lite information som förra veckan delade jag att Heltech skulle sälja hotspot från lager, vilket var intressant för en hel del, och minst två stycken följare som följer mina YouTube-videos lyckades köpa därifrån, så de blev i alla fall glada. Så finns det lite en kanal med mina videos om Helium. Inte kanske alla, men en hel del av dem. Sen har jag även en avdelning för tillverkare och leverantörer av hotspots och tillbehör. Och jag tänker inte gå in och titta vad som finns här inne. Är man intresserad så kan man ju bli medlem i min server. Och så kan man själv gå in och utforska vad det kan finnas för någonting bakom de här. Men det här växer och jag försöker hålla det så uppdaterat jag kan. Det är lite svårt att hålla 100% koll. Så hittar man något fel får man jättegärna meddela mig det. Så här är lite tillverkare av hotspot och tillbehör. Och här är lite olika kanaler med sånt som kan vara bra att ha till sina hotspots eller sin hotspot. Till exempel var man kan hitta olika antenner. Och här är det inga reviews direkt, men antenner som jag och samarbetspartner och hosts använder som man har fått bra eller dåligt resultat med, så delar jag det här. Och framförallt om det är något bra så finns det länkar till vad man kan köpa dem. Och det finns en hel del olika grejer, till exempel vad man kan köpa olika case för att bygga in en inomhus hotspot till en utomhus. Och lite information om vad man kan köpa kablar och PoE-injektorer och splitters det ena med det tredje. Här finns det lite instruktioner, både som ren text, bloggar och sånt som jag länkar till, och även lite olika videos. Hur man gör vissa saker, både i videos från mig och andra personer. Här finns det lite inlagda hotspottar som jag och andra hosts har lite runt om här och där. Och så finns det ju en massa olika tjänster och verktyg som kan vara bra att använda när man håller på att ska finna en placering kanske. Eller om man ska
gräna antenner eller man vill se hur mycket man tjänar och det ena och efter det andra. Och då finns det lite information under de här kanalerna så man kan förkovra sig. Och är det så att man har hotspottar och går med i min server och man tycker att man har information som vi verkligen bör dela, så är det bara till att meddela mig så tittar vi på det och gör gärna det. Om det är bra grejer så delar vi med oss så att alla kan göra det hela lite bättre. Och om man nu vill kika in här så finns det en länk till denna Discord-server i videobeskrivningen nedan, så det är bara till att klicka på den och hoppa in och så säga hej. Så hoppas jag att vi ses här inne. Så det var allt för denna video. Om du tycker det var en bra idé så klicka gärna på gilla-knappen för att göra mig glad. Hej hej!